Innan vi lämnar fältet fritt så vill Bull och Bong gärna säga en sak. Från oss alla till er alla. En riktigt god jul. Föreställningen kan börja. Bull och Bong. Bull och Bong. Bull och Bong. Bull och Bong. Det är som vanligt Bull och Bong som står för programmet. Och de tar oss med på äventyr med Kalle Anka, Musse Pig och sist de små skojarna. Just det. Som ställer till rabalder. Ja, det är 20 år sedan de dominerade listorna med Julien. Och nu gör Peppa P, Gurra G och Wille Kraftfort comeback. Konfirmerades. Vill du ha fikon? Just det. Bull och Bong. Just det. Bull och Bong. Nu så kommer julen. Nu är julen här. Du är lite mörk och kul, men ändå så kär. Dansa barnen i julen då
och bong. Nu är det jul igen. Det måste ju ticka in rätt mycket stimpengar just nu.